Hej, nu ska jag visa hur jag förlänger säsongen på mitt favorit sommarplagg. Här. Kängor. Tjockare legging. Och en kofta. Och det här tar jag alltid fram när det blir lite kyligare. Och då förlänger ju säsongen på mina fina sommarkläder med flera månader. Och inte nog med det så går det ju att matcha med massor med andra plagg. Allt är bra att ha i garderoben.